Ska ju vara här för en 20. Ja, men alltså om vi inte får, om de inte kan ha hand om dem såhär. Ja, men hur går det att ha Finland här nu då. Sagt för, de spelar likt de andra lagen, fast de spelar mera press. De spelar också press där de sägs ska, det vill säga. De spelar helt över, och den som håller inkastan står bakom och hjälper till. Så ni som är guards måste vara medvetna om att ni har en bakom också. Okej. Våra grejer offensivt. Idag när vi spelar lågt så kan vi titta lite extra mycket på den stora killen. Det är lite längre än då. Så att vi kan använda Tobias och Gustav och Samuel och de andra stora killarna och posta. Har vi ingenting, då kan vi komma ut och spela en pick and roll. Har vi några mål? Det har vi. Bra Nisse. Samma mål som går. Returtagning, försöker vi vinna. Okej. Okay. Stopp. Stopp, 8 stopp. Så igår gjorde vi super. Vi släppte bara in 64 poäng. Så det är samma sak idag. Om vi släpper in 64 poäng och förlorar så kan vi leva med det. Är ni med på det? Okej, kör vi! 26 stopp. Det är super. Okej, och vi har 21 returer och finnarna 16. Det är också jättebra. Och försvaret generellt är bra. Vi spelar bra försvar. Vi har släppt in 26 poäng. Det är riktigt bra. Mot ett bra lag. Okej, så det ska vi vara stolta med. Okej? Och det jobbet måste vi fortsätta göra nu i andra halvlek. Okej, håll dem framför er. Prata tidigt i pick and roll. Som sagt, om vi spelar blå så måste vi med på honom och så snabbt skära under och så i kapp. Förstår ni det? Inte bara fortsätta under. Utan bara snabbt under och så tillbaka. Eller över. Om de börjar sätta screena väldigt lågt. Förstår ni det? Mm. Problemet är nu att vi kastar bort bollen så jävla mycket så att det är jättesvårt att spela bra transitionförsvar. Det är 17 turnovers redan. Vi har 17 turnovers för att vi har så bråttom i allting vi gör. Vi är inte tydliga som vi sa att vi skulle vara offensivt. Vi leder, vi gör ett skitbra jobb. Vi har fortfarande samma fokus. Stopps och returer. Och spelar vi tillsammans i anfall. Ja. Så får vi se vad slutresultatet blir. Okej? Okay? Ja. Kör vi! Ja.